Det här är min resa in i fuskarnas värld. Har ni tagit några hundar? Igår kväll så hade vi ett ärende med 5 stycken valpar som blev tyvärr avlivade. Det finns inget botemedel för rabies. Det är en dödlig sjukdom. Brukar du sälja hundar på det här sättet? Inte jag. Du säljer inte... Men sluta stamma och prata. Hur lyckas ni få in den här i Sverige? Det där är ju smuggelhund. Fuskarna, premiär 31 maj på TV4 Play och TV4. Helt otroligt.